Eko från Turkiet och Hani var. Var, ja. Jo, i Harrogate. När? Jo, nästa lördag. Och varför? Ja, det är en del som undrar, men de bryr vi oss inte alls om ikväll. Vem kommer nu? Jo, en kille som har en ganska intressant bakgrund. Kojo från Helsingfors har nämligen nästan bokstavligen vuxit upp på gatan. Han har bland annat levt som hemlös i den finska huvudstaden i 3 år. Under tiden gjorde han rockmusik och det stycke han kommer till Harrogate med är en ganska tuff sak som heter Nuku Pommin. Låten innehåller en enveten och, får man nog säga, högst rimlig begäran. Släpp ingen neutronbomb på mig. Och det är en önskan som vi så gärna vidarebefordrar till de som känner sig berörda. Jos joku nakkaa ydin kakkaa kohta tänne Eurooppaamme, niin mitä haastat, kun kaikki saastat sieltä kasvoillemme saamme. Jos joku viskaa pommin niskaan, niin sä tuskin huomaatkaan. Salajuoni.